Världens snabbaste internetuppkoppling, den kan finnas i en villa i Karlstad. Peter Lötberg har fixat uppkopplingen hemma hos sina föräldrar. Här i garaget står världens största modem och donar. Det har tagit 5 år och 500 personer att konstruera det. Och genom det fick hans föräldrar världens snabbaste internetuppkoppling, 40 gigabit. Ja, det tar 2 sekunder att ladda ner en HDTV-DVD. Man kan ha över 1500 fullupplösta HDTV-kanaler. Peter Lötberg kommer från Karlstad men bor i Kalifornien sedan 10 år tillbaka. Där jobbar han som konsult för Cisco i Silicon Valley. Han anses vara en av världens främsta internetarkitekter och var en av de som drev på utvecklingen av internet i Sverige på 80- och 90-talet. Vi visar att man kan köra 40 gigabit från en villa i Karlstad hela vägen till Stockholm utan att någon tar någonting som helst på vägen. Så det är bara att köra liksom. Nätverkskortet till 40 gigabits modemet är gigantiskt i jämförelse med det lilla 10 gigabits kortet. Men om 5 år kommer de vara ungefär stora, tror Peter Lötberg. Nästa steg är att helt enkelt switcha ljuset direkt. Att man tittar på ljus, låter ljuset vara det som man hanterar, fotoner, inte elektroner. Han har alltid varit intresserad av datorer och börjat tidigt att experimentera med dem. Det var väl mamma och pappas fel som inte såg efter mig tillräckligt mycket. Jag byggde ju datorer själv i garaget där bakom och lite högre om mig här. På 70-talet och på 80-talet så byggde man större datorer och sen så flyttade jag härifrån.